och välkommen tillbaka. Dag nummer 6. Det är söndag och vi är på väg igen. Kristoffer är ledig. Vi är alltid på väg någonstans. Vi är på väg någonstans. Ja, men det är för att vi passar på när du är ledig. Och idag, det är ju för det första världens underbaraste väder ute idag. Det är ju jättevarmt och solen skiner. Så vi ska möta upp Johan och Lina och Johans syster och hennes lilla bebis. Vi ska gå på promenad, äta lunch tillsammans och bara ha det bra. Så häng på, vet jag. Hej! Ja, men det är fint. Vi ska äta pizza. Det där är inte riktigt. Vad ska vi göra, Adi? Vad ska vi göra? Mums! Man hör. Du är helt svettig. Ja, men det är vart vi har fått lite träningspass nu. Vi är skitbra. Nej, jag landar på rätt sida också och åker ner till berget. Kolla citronfjäril! Åh. Och så finns en ännu mindre bebis med oss idag. Så söt. Ja, det är en månad med. Kolla ifall Kai kan göra Westside till dig. Kom. Det är värsta logdansen. Åh. Monstervagnen. Nu är vi framme och ska äta pizza. Hej! Stinka. Bästa pizzaskylten med en drake på. Åh, oh, just det. Vi skulle... Mums. Är gott? Det är någon som har tagit en bit här. Är du, Adi? Nu vill vi gå och ta ett bil. Var det gott, Adi? Det var du fått av Lina. Ett ägg? Det är ju inte ett kinderägg. Vad kallar du det? Kan jag hjälpa öppna eller? Barbieägg. Om du håller på den sidan så håller jag på den här sidan. Ja, men gör det. Låt du avtäckningen titta på. Vad var det för något, Adi? Karameller. En ring! Wow! En prinsessring till en prinsessa. Jag tar med väskan. Kolla. Har en krona på, ser ett hjärta där också? Ska jag öppna den här, Adi? Nej. Hej då, Stefan. En paus för lite trolleri. Vart det här nu? Har du lärt dig på YouTube? Ser det? Ja. Jag håller där. Ja, ja. Hela tiden. Ja. Och så lägger jag den i handen där. Ja. Vilken hand har du? Ja, men där ska ju vara det naturliga eller där. Men gud, vad klurigt. Jag filmade ju också. Jag såg inte. Men där gissar jag på. Gissar att det är. Ja. Är du helt säker? Nej, jag kan inte vara helt säker. Du måste vara helt säker. Okej, jag är säker på att den är där. Ja, vad är det? Ja, men gud, vad dåligt. Fan, vad dåligt. Jag tror du skulle ha tagit bort. Hej då, Skurt. Hej då, Skurt. Hej då, Elin. Nu är bilen igen och vi skulle åka hem, men vi ångrar oss. För att du skulle vara lite modigt igen. För jag är sötsugen igen. Nej, vi ska inte åka hem. Jag har ju aldrig testat den här lyxshaken på Max. Vi har ju varit laktosintolerant, men det har ju gått över. Så nu ska vi åka och köpa lyxshake på Max. Vi hade ju verkligen vägarna förbi. Och sen så känner jag har ju gått så länge nu här promenad, så jag måste ju liksom
lägga på de här kalorierna som jag blivit av med. Ja. Max, ska du ställa på? Ja, hej. Jag skulle vilja ha en sån här lyxshake. Vilken smak? Jordgubb. Ja. Sen, har ni vanlig milkshake? Ja, vi har choklad, jordgubb eller vanilj. Ja, ta jordgubb va? En liten jordgubbsmilkshake. Ja, först har en milkshake jordgubb. Ja. Och så vill vi ha en vanlig. Ja, en vanlig. Liten. Ja, liten jordgubb. Och sen kaffe. Ta en mellankaffe med mjölk. Tackar, tackar. Det är samma. Mums. Alltså hur gott. Okej, imorgon börjar mitt nya liv. Då ska jag vara nytt igen. Jag känner att det där inte var någon bra idé. Nu börjar jag må illa. Det kanske blev lite för mycket laktos. Var det? Ja. Eller? Så nu letar jag laktostablett här i min sjukhusnecessär. Jag har sån in case of. Yes. Nu ska jag ta ett par. Ja, sist ni såg mig så försökte jag stoppa mitt illamående med laktostabletter. Det gick så där. Jag vet inte vad jag tänkte med. Först liksom en calzone, nej, capricciosa pizza. Och sen toppa det med en fet milkshake med glass och grädde. Mm. Hur dum får man vara? Så jag har ju legat och haft ont i magen, ja, sen vi kom hem. Men nu börjar det bli bättre, vi har inte ens varit sugna på att äta middag. Så nu ska vi äta lite avokadomackor och dricka te och... Mysa. Mm. Var det gott? Avokado. Jag har skinka. Och sen så ska vi filma in nästa veckas avsnitt av familj vecka för vecka. Så det är väl kvällens planer. Nu klockan var en 8. Ja. Ja. Så ser det ut just nu. Gör du? Addi! Hallå! Jag skulle få mig kona, jacka och mössan. Vart ska du då? Jag kan inte gå. Får man ha skorna på mattan? Nej. Nah. Då blir inte mamma glad. Ska du gå ut på något sätt? Nej. Du bara klä på dig lite. Trevligt. Knäppis. Så, nu har vi ställt upp här nu inför filmning av familj vecka för vecka. Men vi väntar på att den här lilla fien ska sluta grina. Sen ska vi köra. Och avsnittet sänds på tisdag. Så får ni svar på alla era frågor. Nu är klockan 11 och vi har fortfarande inte filmat. Det är Lycke som bestämmer det här hushållet.